Arkitektur för mig och god arkitektur för mig, det är när platser är utformade på ett sådant sätt som gör att vi känner oss väl till mods, som gör att vi upplever skönhet och sinnlighet i vår miljö och som gör att vi kan möta våra medmänniskor på ett jämlikt och värdigt sätt. Arkitektur kan vara, det kan vara en byggnad och det kan också vara en trädgård eller en park eller en hel stadsmiljö för den delen. Det kan vara ett enskilt rum och till och med en komponent i ett rum, en byggnadsdel som, säg, ta ett fönster till exempel. Ett fönster, beroende på hur det är utformat, hur stort det är och hur det är placerat i rummet, kan ju få dig att uppleva och bli varse din omgivning på ett annat sätt än vad, du annars hade gjort. Man kan tänka sig att ett fönster kan göra att du ser någonting, en vacker byggnad på andra sidan gatan som du aldrig har sett förut, eller en bit av horisonten i morgonljus. Eller på grund av hur det är designat, fönstret placerat, dess storlek, så kan du också plötsligt bli varse dagsljusets alla schatteringar, även en grå vinterdag. Ta ett annat exempel som en veranda. En veranda som ju kan vara ett smycke på ett hus, men som också kan göra att man känner sig stolt över att bo i det här vackra huset. Och verandan kan ju också vara utformad på ett sådant sätt som gör att det blir som ett socialt rum någonstans på gränsen mellan hemmets privata sfär och gatans mer publika liv. Här kan en gäst och den som bor där mötas för allra första gången på ett avslappnat sätt. Samma sak gäller ju för stadsmiljöer eller offentliga byggnader. Ta en skola till exempel, där de allmänna ytorna kan vara utformade så att det finns många rum i rummet, så att både stora samlingar och enskildhet kan finnas sida vid sida. Eller att trädgård och byggnader är så väl integrerade så att växtligheten och dess dofter och ljud finns med oss i vardagen. Så att arkitektur har förmågan och kraften att påverka hur vi uppfattar vår värld och hur vi uppfattar mötena med varandra. Och därför blir det också oerhört viktigt att arkitektur skapas med och ges förutsättningar att skapas med ett mycket stort mått av inlevelse och omtanke.